ska flasha videokameran när vi ska gå in. Eller ska vi göra det? Ska vi testa det? Nej, det gör vi inte. Vi frågar bara. Vi säger att vi har ett... Vi ska lämna ett meddelande. Ett koreogram. Vi ska lämna ett meddelande på redaktionen. Vart ligger redaktionen? Hej, vi skulle lämna över ett koreogram till er. Det tar 2,5 minuter. Okej. Okej, då är det. Vem är det som skriver? Örjan Avrasen. Hej. Men vi undrar om vi skulle kunna göra det där uppe så att flera kan se det. Det är toppen, det är jätteintressant. Jag är inte intresserad av att se, liksom, se det fysiskt, men däremot är jag liksom jätteintresserad av att läsa mer om det här. Folk blir så rädda när man kommer i egen person. Ja. Det är läskigt det. Vi ska ju dansa för dem, vad kan hända? Att internalisera och på egen hand uttrycka sin egen underkastelse. Vi uppmanar er att vara på plats under den andra attacken i en serie psykiska attacker som riktas mot platser där den globala psykiska dominionen slagit sig ner. Vi kommer forma en triangel av kognitiva krigare, sluta våra ögon och gnugga våra tinningar.